Filip och Amanda var tonåringar när deras pappa tände på stugan där småsyskonen låg och sov. Han placerade ut pappersservetter på golvet, hällde på tändvätska och tände på. Sen körde han därifrån medan barnen brann inne. På morgonen överlämnade han sig till polisen på Öland mer än 50 mil från brottsplatsen. Idag avtjänar mannen som blivit känd som Dalarö-pappan livstidsfängelse för barnamorden. Stora syskonen som befann sig på en annan plats under mordnatten heter Amanda och Filip. De är nu båda vuxna och har valt olika vägar i att hantera att deras far är dömd mördare. Jag trodde inte heller att han var kapabel till något sånt. Men jag visste ju att han var inte frisk. Liksom. Mm. Det visste jag. Men sen att han skulle döda någon, det trodde jag inte. Det kan vi inte göra. Men jag var ju inte förvånad liksom, på ett sätt. Konstigt nog. Filip har kapat alla band till pappan och vill aldrig mer träffa mannen som tog hans småsyskons liv. Han har en bild av dem på sin dator och på kvällarna säger han godnatt till dem. Även för Amanda är sorgen efter sina småsyskon enorm. Hon har bilder på dem i lägenheten och har låtit sin kropp bli en duk för sorgarbetet. På ena vristen sitter två länkande hjärtan intatuerade för att symbolisera de mördade bröderna. Amanda har valt en annan väg än sin bror och har kontakt med sin pappa. Hon besöker honom och skriver brev. Hon ser också fram emot dagen då han blir frisläppt. Jag längtade så pappa kommer ut. Mm. För alltså, jag vet att det kommer bli tufft runt om. För nu vet man inte när det blir och hur situationen ser ut då. Mm. Men som det är idag, skulle han bli fri till exempel idag, så hade jag öppnat honom med armarna liksom och bara välkomnat han hit och liksom spelat spel och gjort så här roliga grejerna. Mm. Och det vet ju att folk någon inte alls vill tycka om. Så jag vet, jag kan föreställa mig att psykiskt kommer det bli jobbigt för att de runt om kommer agera starkt. Mm. Men det kommer inte bli jobbigt för att pappa kommer ut.